För ungefär 2 veckor sedan vann William Lind O-ringen och då sa han att han ska vara ännu bättre till VM. Känns det som att du är ännu bättre nu? Ja, det hoppas jag. Det är jättesvårt att säga. Jag har ju inte tränat så mycket och sådär efter O-ringen, men allt har gått enligt plan och jag hoppas att jag kommer vara ännu lite bättre. Hur har de sista förberedelserna sett ut då? Ja, det har varit ungefär varannan dag med lite hårdare pass och sen ganska korta återhämtningspass däremellan. Vad är det som väntar i skogen och runt slottet i Dunaway imorgon då? Ja, jag tror, jag vet inte hundra. Modder var ganska pinnigt och lite svårlöpt tekniskt sådär. Men jag hoppas att det är lite mer undervegetation där vid större delen av banan går imorgon. Och målsättning? Ja, gör riktigt bra tekniska lopp. Sen får vi se hur långt det räcker. Senaste gången Gustav Bergman sprang ett mästerskapslopp så avgjorde han VM-stafetten. Imorgon är det dags igen, då är det medeldistans. Tankar inför det? Ja, jag ser väldigt mycket fram emot det. Det ska bli skönt att komma igång. Vad är det som väntar på medeldistansen i Dunaway? Ja, det kommer bli väldigt varierande troligtvis. Delvis ganska tungsprunget, delvis snabb bokskog. En del pinnar på marken, en del ängslöpning mot slutet troligtvis. Bitvis kuperat, bitvis platt. Så det blir en väldigt varierande medeldistans. Och hur är formen och hur har förberedelserna gått? Ja, förberedelserna har gått väldigt bra. Hur formen är, det får jag väl reda på imorgon. Men det känns helt okej nu, så det tror jag ska vara bra. Och målsättningen är? Jag ska göra ett riktigt bra lopp. Och gör jag det, då vet jag att jag kommer vara där uppe och slåss om medaljerna. Jag tror och hoppas på att jag ska vara där och nosa på dem i alla fall. Och det är ju något jag siktar på, definitivt. 2011 sprang Olle Boström senaste VM. Nu är du tillbaka igen. Hur känns det? Ja, det känns helt fantastiskt. Jättekul. Ja, det är ju några år sedan. Så att, det här är ett helt nytt mästerskap. Och, det känns lite som en liten debut. Så. Men jättekul. Berätta kort om vägen tillbaka. Ja, vägen tillbaka har varit lång. Det har varit flera olika skador i fötterna. Sådär. Jag tror att jag har varit på väg tillbaka flera gånger. Sen så har det hänt nya saker. Nu har det gått väldigt bra i sista året. Så att, ja, liksom våren har gått väldigt bra och jag har haft en positiv trend hela året. Så att, jag känner mig redo för VM nu. Och medeldistans imorgon, tankar inför det? Ja, det blir väldigt häftigt. Alltså, medeldistans är ju... en distans med en serietid runt 30 minuter och det brukar kunna bli väldigt tajt liksom, och det innebär att det finns alla möjligheter, men samtidigt så är det otroligt hård konkurrens och väldigt små marginaler, så att, det gäller bara att fokusera på att ja, få till ett så optimalt lopp som möjligt, så finns det som sagt tror jag, alla möjligheter till att komma högt upp. Pirar det lite extra i kroppen idag? Ja, det har pirrat rejält den sista veckan faktiskt. Det var länge sedan det pirrade så inför en orienteringstävling. Vilket är fantastiskt tycker jag. Men jag ser fram emot det. Det är förväntansfullt.